Nu ska det handla om konjunkturen. Försäljningen i detaljhandeln stiger i år och nästa år, spår Handelns utredningsinstitut. Och nu har vi med oss Jonas Arnberg. Välkommen hit. Tack så mycket. Det låter ju bra det här. Det vänder alltså. Ja visst, det är en del i näringslivet som faktiskt visar plussiffror. Men med tanke på handelns fantastiska utveckling de sista åren så är det här ju väldigt svaga siffror. Och vi tror att alltså nu har ju lågkonjunkturen nått detaljhandeln och vi kommer säkert få se utslagning, sammangående, någon form av effekt av att särskilt i vissa branscher så har försäljningen gått ner väldigt mycket. Mm. Är det här på bekostnad av kapitalvaruförsäljningen förstår jag? Precis, det är det som händer alltså. Man prioriterar livsmedel och vissa andra branscher som till och med ökar. Men man drar ner på möbler, byggvaror, elektronik. Branscher som då produkterna kostar ganska mycket pengar också som man tidigare lånat för att konsumera. Den typen av konsumtion är helt borta nu och bygger mycket på att bostadsmarknaden går bra. Nu finns en osäkerhet där som gör att man sitter i sin gamla soffa ett tag till helt enkelt. Men att det här siffrorna ändå är något positiva, det är väl det beror på skatteavdrag, jobbavdragen. Och man kan ju se det här som någon slags konstgjord andning. Ja, alltså det är väl ett klassiskt sätt att komma ur lågkonjunktur att ge hushållen mer pengar. Hushållen är ju tacksamma. Tack vare att inflationen sjunker, räntan är sänkt och skatten har sänkt så har den disponibla inkomsten stigit väldigt mycket. Och det gör att vi både kan konsumera lite mer och framförallt spara väldigt mycket. För sparkvoten är ju högre än någonsin. Människor är rädda för framtida arbetslöshet och sparar därför väldigt mycket. Men trots det, alltså tack vare alla de här stimulanserna hushållen har fått så klarar man av att både spara och faktiskt handla lite mer. Om vi tittar lite kort framåt, vad ser ni då? 2009 blir ett väldigt svagt år. Sen tror vi på en svag vändning. Så 2010 ökar det lite mer. Tack så mycket för att du var med oss. Tack.